11.46, vilka tal ska stå i rutan? Det står 2,5. Jag skriver det. A där. 2,5. A där med rutan. Är lika med 2,6. Då ser vi att vi har tiondel mer här. Vi kan göra naturligtvis så här. 2,6. Subtraherar med 2,5. Då har vi 0,1 blir det. Så här står det 0,1. Men ni förstår väl att det är bara tiondel skillnaden. Alltså en tiondel så blir det 2,6. På nationellt prov det finns vad är tiondelar större än 2,5? Det var många som tycker att det var konstigt fråga. Men det här uppgiften handlar om det. Om jag ska skriva det på vanlig matematisk, eller inte matematisk språk, svenska språket, så jag säger vad är en tiondel större än 2,5? Då har jag 2,5 plus 0,1 då. Då får jag 2,6. B. Vad säger B? 0,03 är där med. Rutan där igen är lika med 4,73. Ser du att den här är 300 delar större än den som skulle stå här. Eller 470 större än den här. Så jag skriver här 4. 0 blev 4, så skriver jag 4. 0 blev det 7, skriver jag 7. 3, det är fortfarande 3, så jag behöver inte skriva. Ni kan skriva 0 om ni vill, men man behöver inte det. Ska vi titta på C? Kanske kan göra den här på den här sidan. 0,97, 0,97. Och sen adderar vi med ruta där, är lika med 1. För att bara förtydliga till er, jag kan skriva naturligtvis 10 där, eller 100, bara för att förtydliga att ni ser sen också. Så har vi 97 till 100 egentligen, så jag måste ha 3. Eller hur? 3 stycken. Så ni kan göra så här, 1,00. Så det här med 0,97. Så har ni 10 där. Så det är 3. Det blev 9 där. Så det är 0. Och den här blev 0 också då. Därför vi har lånat. Så blir det 0,03. Okej. Det. Vad säger det? 0,685, det var det va, minus, eller subtraherar med rutan då, är lika med 0,605. Okej, så 0 är fortfarande 0 i svaret, så har vi 0 där. Och sen, sex. Fortfarande 6, så vi har 0. Vi behöver inte ta bort någonting. 8 blev 0, så vi måste ta bort 8 där. Men 5 är det fortfarande 5. Då så. Det blev så. Vad ni kan göra för att visa det. Därför att ibland visa eller motivera ditt svar, säger de ju. Så 0,685 subtraherar med 0,605. Så den som jag får där, det är den som jag skulle stå i rutan. Den här är 0. Det är 8, förlåt. Den här är 0 och 0. 0,08 eller 0,080. Men jag valde att inte skriva 0 i slutet därför att det är ingen betydelse.